välkomna till en helt ny video. Jag har en ny frisyr. Det är typ allt jag tänkte säga. Så jag kan fixa det tillbaka till gamla. Jag vill bara prova det. Se om ni gillar det. Där eller där kommer det komma upp. Sån infotecken som ni kan klicka och rösta om ni är inloggade. Så se om vad ni tycker om det här, den här frisyren. Så hoppas ni tycker den är nice. Tupkam!